välkommen Anna Johansson, ordförande i partidistriktet Göteborg till Partille. Tack. Partilles första maj. Tack så mycket. Kommer det fina väder? Ja, härligt. Ja, det är det. Perfekt första maj-väder. Och dottern är med? Och dottern är med och nallen är med. Ja, vad kommer ditt tal att hålla om ungefär? Det är ganska mycket om det som är årets tema. Arbete, utveckling. Och så lite barnfattigdom och lite internationellt. Och lite allmän ideologi också blir det. Stefan Löfven, han kommer ju att kritisera Reinfeldt. Kommer vi få höra det i ditt tal också? Jag pratar ganska lite om de andra partierna, utan mer om vad vi vill göra den här gången. Det låter jättebra. Vi önskar dig lycka till. Tack så mycket.